Nu ska vi ha ett panelsamtal och då ska vi få med oss Pia Stoll, Pi Ekblom, Angelica Karlsson och Marcus Sten. Hallå, hallå. Hej, nu tror jag. Nu så är alla med. Härligt. Vi har 15 minuter på oss och samtalar lite grann om hur vi går vidare. Och jag tänkte börja med att fråga vilka som är de största hindren för att förändra hur vi får fram och använder virke i Sverige idag. Ni har ju alla lite olika infallsvinklar på det. Vi kan börja med Angelica. Vad säger du? Vad har ni upptäckt under er resa med hoppet? Ja, nej, men jag skulle säga att vi önskar ju en snabb takt till att få fram certifieringar som vi kan kravställa. För att egentligen skulle ju vi vilja göra det på bred front nu. Och det är egentligen det som saknas, och därför får vi ta det på samma sätt som i första piloten. Det vill säga ett enskilt samarbete med. Så att vi behöver en certifiering. Mm. En ny certifiering, det är det du ser som främsta. Ja, antingen en ny eller att de befintliga tar med de här aspekten helt enkelt. Ja. Tack. Vad säger du, Pi? Ja, alltså jag skulle säga att kanske, alltså det är det Camilla var inne på också med spårbarheten, och som jag nämnde i min presentation också, spårbarheten versus certifikat och liksom tillgången på materialet. För det har vi ju liksom pratat med Marcus ganska ofta, liksom så här bollar fram och tillbaka, och vad det finns för vad det finns för tillgångar och så där, och att det blir liksom en tyvärr än så länge lite för ekonomisk fråga liksom i stora kvantiteter, och att det känns som att det är svårt att få fram material helt enkelt som är spårbart. Sen är ju certifikaten såklart jättebra och gör ju stor skillnad, och det är väl så man kommer framåt, så jag förstår varför man har liksom tagit det steget. Och just modellen som Camilla har där med bänken är ju också väldigt liksom sympatisk, så. Och så det är så man måste jobba för att driva det framåt, men det är väl det största hindret just nu, någonstans mellan ekonomi och tillgång och ja. Vad säger du då, Pia? Om man tar med detta, båda säger att det behövs certifieringar men också spårbarhet. Hur tänker ni kring det som ni jobbar med? Den är ju otroligt viktig. Certifieringar har ju länge jobbat med FSC-krav, men vi har ju sett att FSC kanske inte gör vare sig till eller från egentligen i praktiken. Så vi har faktiskt inte kravställt det i noll CO2. Vi tyckte inte det fungerar, det systemet. Så att det kommer ett certifikat för naturnära skogsbruk som är övervakat och är övervakat över tid för att få den här trovärdigheten är oerhört viktig. Dels också för att skogsägare ska få ersättning. Det blir otroligt viktigt när de ska ställa om sitt skogsbruk. Så, ja, trovärdigheten är jätteviktig. Ja. Vad säger du, Marcus? Vad har du för kommentar? Och vad är det viktigaste vi behöver göra för? Eller vilka är de största hindren för förändring som du ser det från din synvinkel? Det är lite av hönan och ägget är det här. För om vi kan, vi vill att kunder ska efterfråga våra produkter så att vi kan få upp volymerna. För den har vi ju insett då att vi behöver få upp volymerna med de här certifikatlösningen, för att vi ser det som vår väg framåt. Och den dag som vi har tillräckligt stora volymer med certifikatlösningen, då tror jag ju mer volymerna ökar, desto lättare är det att uppvakta ett sågverk med att förverkliga den äkta fulla spårbarheten. Och därför är det jätteinspirerande med de här som går före, med Camilla som gör det här möbeln och
PISA förskriver virke från oss och så. Det, fortsätt med det. Certifieringen där, vi har ju vår egen standard, och den, men det är just vår egen standard än så länge, och den lever inte upp till vad PIA efterfrågar, EUs kravställning än. Men vi är jättesugen på att någon gång börja ta det här steget då, då till att det är så fullt ut. Det finns ju ett, man jobbar ju på att ta fram en standard för naturnära skogsbruk som heter Ekoskog. Och de har ju inte en certifiering än, men de jobbar på det, och vi jobbar ganska nära dem. De tittar på oss och vi tittar på dem, och vi pratar med varandra också. Ja. Inspireras tack. Av varandra, ska jag säga. Ja. Så om man då tittar på hur liksom alla, det finns ju så otroligt många aktörer som är inblandade i det här. Vilka skulle ni säga är de viktigaste aktörerna för förändring? Vilka är det som måste börja efterfråga, och vilka är det som måste agera, så att säga? Du kan få börja, Markus, och kommentera på det eftersom du ändå är i rutan just nu. Jag skulle säga att alltså, dels är det jätteviktigt med vad Camilla gör på Soma, för att det är ju små volymer, så det har jag lärt mig att det blir aldrig stora volymer i förhållandevis när det är möbler. Men så det är relativt lågt hängande frukt att komma ut, och det är ett jättebra sätt att synas. Sen så allt från ett villabygge till en liten husfabrik till en stor husfabrik, det får ta sådana steg att alla kunder är välkomna, och det är helt okej att börja smått. Liksom. Vi behöver få fart på det här för att göra nytta i naturen. Tack. Vad säger du, Pida? Vilka är de viktigaste aktörerna för att åstadkomma förändring? Ja, nu är jag med på lite djupt vatten här, för jag är liksom inte så här superduktig på politik, men jag tänker så här att man kunde stänga ner typ hela världen i ett trollslag med covid. Så man önskar ju liksom att det kom direktiv och lagar och regler för hur man fick bete sig liksom med naturen. Men ja, det är väl något sånt. Alltså, det är ju rätt träligt att hålla på liksom i det vi gör hela tiden och prata oss liksom blodiga om de här frågorna. Men man får försöka se till vad man, alltså, man försöker påverka de aktörer som är runt omkring en. Liksom. Beställare är ju såklart jätteviktiga, fastighetsutvecklare om man tittar från arkitektoniskt håll. Liksom. Men sen vet jag så här, när jag började prata med, gjorde en liten film och skickade till Martinsson för några år sedan, då var det så här. Du får säga vilka Martinsson liksom, är. Vad sa du? Vilka är Martinsson? Det kanske inte alla som vet. Ja, som gör CLT-element. Ja. Och då var det liksom så här, hur kan du göra så här? Hur kan du påstå det? Kan du liksom lyfta? Det var liksom så här, det var så radikalt liksom. Och nu så sitter samma personer och är supernyfikna och liksom inte just kvar på Martinsson, men fortfarande inom träbranschen. Och jag vet att eller Fågel viskade till mig häromdagen att ni har inlett ett samarbete med Masonite Beams, va? Marcus? Nej, ja. Kanske. Ja, spännande i alla fall att ta sig in från ert håll, tänker jag, i industrin och de lite större liksom. Jag tror att det är där det händer liksom. Även om möbler och liksom små fina projekt startar debatt och diskussion och är superviktiga, så tror jag på att man måste in i de stora hjulen liksom. Ja. Så dels tydligare regelverk från politiskt håll, men också mer intresse och mer tryck från de stora aktörerna på marknaden. Ja. Ja. Jag tror liksom man måste, ska man flytta, ja. Var du färdig? Ja. Angelica, vad säger du? Jo, men jag tänker lite som Marcus också var inne på, att jag tänker att liten möter stor. Att å ena sidan då, där jag sitter som beställare. Alltså jag tänker att vi har ju ett oerhört ansvar att liksom så här, ja, men kravställa det vi kan kravställa.
För kravställer vi så får vi det svaret som vi önskar, men också då flaggan när det kanske saknas certifieringar, alltså, men vi vill det här som i projektet med hoppet, om man då så strikt är ju plockhugget ut handen exempelvis och sa så, men vi finns, vi kan försöka hitta en lösning på det här, trots att det inte finns en certifiering och så vidare. Men också då att i många lösningar så är det liksom den här enskilde personen som har en lösning, exempelvis den här möbeln igen, som är entusiasten som då erbjuder det som man kan börja med. Men också så tänker jag så här, men en superviktig aktör, men det är ju skogsägaren, för vill inte den enskilde skogsägaren ha ett naturnära skogsbruk, men då har ju inte jag som beställare någonting att beställa, helt enkelt. Så att till syvende och sist så kommer vi ner dit, tänker jag ändå. Mm. Det hänger ihop. Allt hänger ihop. Ja. Vad säger du, Pia? Ja, men alltså noll CO2-projekt, det är lite både högt och lågt. Vi har ju precis certifierat ett småhus uppe i Borlänge, Villa Zero. Och sen har vi ett jättestort kontorsbygge nere i Malmö, Hyllie Terrass, som kanske inte är så mycket trähus då, som Villa Zero är förstås. Men och jag menar, alla våra projekt som vi pratar med, de vill ha det här. Alltså, jag har inte hört någon som har sagt att det här är nonsens med att man vill ha certifikat för plockhuggens skog. De vill ju göra rätt. Det finns en så otrolig vilja att göra rätt. Och bygger man med trä så vill man ju att det ska vara hållbart trä. Men det har bara liksom inte riktigt funnits kunskapen om skogsbruket, och man har trott att FSC garanterar liksom ett hållbart skogsbruk, naturnära skogsbruk och så. Så att nu när man liksom ser, det har ju varit den här dokumentären på SVT som tog upp skogsfrågan och så vidare, så jag kan inte se de här beställarna i våra 0CO2-projekt. De är absolut inte skeptiska eller så. De står ju bara och väntar på att vi får till något som fungerar. Mm. Så att jag tror att det inte är så långt borta, och då kanske snarare frågan om tillgången når efterfrågan. Ja, ja, härligt att höra. Markus, du hade någon... Ja, jag lyfte handen där. Ja. Jag skulle säga det att vi är fortfarande ett uppstartbolag. Vi håller på att komma igång. Men flaskhalsen sitter inte främst hos skogsägaren. För det finns en hel del skogsägare som är intresserade av det här. Utan det är att känna mer drag ifrån marknaden. Att kunna bli av med volymer. För än så länge är det för små volymer som vi rullar igenom våran verksamhet. Så mer sug ute i marknaden och sälja mer certifikatvolymer. Mm. Tack. Är det någon mer av er som har någon kommentar till något av det de andra har sagt? Vi kommer inte hinna någon mer hel fråga. Nej, vi har en fråga i chatten till dig, Markus. Vi kan ta den live då. Upplever du att man kan få bättre betalt för plockhugget virke? Är folk beredda att betala? Liksom? Finns det kunder som är beredda att betala mer för plockhugget virke? Ja, alltså nu håller vi på att utveckla de här certifikatlösningen. Och om vi tar en... Nu ska vi se vilken av ände av affärskedjan... Det är fortfarande lite kvar att bevisa då om virkeskunder, att kunder till en sågade varan är beredd att betala mer. Vi har gjort några affärer, men jag vågar svara först när vi har gjort fel. Och då genererar ju det mer betalt till skogsägaren enligt den modellen jag visade. Vi kanaliserar pengarna till skogsägaren. Mm. Så att, finns det bara kunder som förstår värdet så går det också att få mer pengar både till mellanhanden som ju är plockhugget och vidare till som skogsägare. Ja. Mm. Tack så hemskt mycket. Det blev ett väldigt kort panelsamtal, men det var ändå värdefullt att få era tankar. Nu ska jag lämna över till Anna-Vi som ska avrunda den här dagen. Stort tack som sagt till er som har medverkat i panelen här. Stort tack så mycket. Tack.